Regeringsstyrkornas tortyrmetoder och avrättningar ökade stödet för Castro. Förutom de allra fattigaste började nu även andra delar av det kubanska samhället att ta avstånd från Batista. För många började Batista bli en belastning. Till och med USA kritiserade öppet diktatorn. Hans maktera närmade sig slutet. Det här var ett kritiskt ögonblick för Castro och för Kuba. Utan ett växande folkligt stöd hade hans revolution troligen misslyckats igen. Castro var osäker på mycket i sin politik som blivande ledare, men han var helt klar över att Spanien och USA inte längre skulle ha något inflytande på Kuba. 1958 inledde Castro en effektiv gerillaoffensiv mot Batista. Trots att regimens styrkor var större och bättre beväpnade föll de tillbaka och på nyårsdagen flydde Batista från landet. Castro gjorde en triumfartad entré i Havana och blev Kubas ledare i januari 1959. Han utsåg sig själv till premiärminister och lät genomföra olika reformer. Han höjde arbetarnas löner och begränsade storleken på plantagerna, vilket splittrade de stora USA-ägda sockerodlingarna. Marken som blev över skänktes till bönderna. Castro ville rätta till allt som han såg som brister i landet och han skickade tusentals unga frivilliga ut på landsbygden för att lära Kubas bönder att läsa och skriva. Utöver kampen mot analfabetismen bidrog Castro till att medicinsk vård blev tillgänglig för alla. Livet förbättrades märkbart för vanliga kubaner. Bland de fattiga dyrkade man Castro. Men alla var inte positiva. Många förmögna kubaner, bland andra de som förlorat land i Castros jordreformer, började lämna Kuba. Åtskilliga av dem bosatte sig i USA. Det stod snart klart för Castro att USA inte hade några planer på att stödja hans revolution. Framförallt inte när de kubanska flyktingarna gjorde allt vad de kunde för att förstärka USAs fientlighet. Istället sökte han stöd från öst och började bygga upp en relation med Sovjetunionen. Trots alla sina ord om frihet införde Castro ett enpartisystem och höll landet i ett hårt grepp. Av rädsla för att USA skulle göra ett försök att återta kontrollen över Kuba. Castro stod inför både interna och externa hot. Kontrarevolutionärer på Kuba, Castro-fientliga kubaner i exil i USA samt USAs regering vars makt på Kuba minskat radikalt. När John F. Kennedy valdes till president 1961 ärvde han en anfallsplan från Eisenhowers administration, den så kallade grisbuktsinvasionen. Den gick ut på att exilkubaner, stödda av USA, skulle störta Castros regim. Den 16 april 1961 meddelade Castro sina landsmän att landet skulle följa en socialistisk väg för det kubanska folkets bästa. Redan nästa dag inleddes den USA-stödda invasionen av Kuba. Delvis var det här en konsekvens av det kalla kriget som följde efter andra världskriget. USA ansåg sig ha skyldighet att gripa in i länder där en kommunistisk regim såg ut att vara på väg till makten. Kuba innebar en dubbel risk. Ön låg bara drygt 15 mil från USAs kust. Det var en plats där USA under lång tid hade haft inflytande och där amerikanska företag gjort stora investeringar. Nu fanns det dessutom en risk att Sovjetunionen skulle få ett fäste där. Men den USA-stödda invasionen blev ett fiasko. Rebellstyrkan togs till fånga. USA betalade senare en lösesumma på över 50 miljoner dollar för rebellerna i form av mediciner och förnödenheter. Castros makt stärktes ytterligare.
För Fidel Castro blev den misslyckade invasionen en skänk från ovan. Lilla Kuba hade kväst världens mäktigaste nation. Castros anseende ökade både på hemmaplan och i resten av världen. Men Kubas relationer med USA blev inte oväntat sämre. USA utsatte Kuba för ett närmast totalt ekonomiskt embargo. Avskuren från möjligheten till handel på nära håll vände sig Castro till sin fiendes fiende, Sovjetunionen. Sovjetunionen gav Kuba ekonomiskt stöd och sovjetiska ingenjörer hjälpte till med industrialiseringen av landet. Förutom det ekonomiska stödet föreslog Sovjetunionens ledare Nikita Chruschtjov att kärnvapenrobotar skulle placeras på Kuba. Castro fruktade att en ny, större invasion planerades i USA och accepterade förslaget. Detta blev starten på en kris som förde världen till gränsen av ett kärnvapenkrig. Snart nog fick Kennedy reda på att det fanns sovjetiska missiler på Kuba som kunde nå stora delar av USA på några minuter. Kennedys svar blev en flottblockad av Kuba för att hindra att ytterligare missiler, stridsspetsar och robottekniker skulle nå ön. From whatever nation or port, will be found to contain cargoes of offensive weapons be turned back. Shall be the policy of this nation to regard any nuclear missile launched from Cuba against any nation in the Western Hemisphere as an attack by the Soviet Union on the United States, requiring a full retaliatory response upon the Soviet Union. Vad skulle Chruschtjov göra? Låta skeppen vända om? Försöka forcera blockaden? Eller avfyra de missiler som redan fanns på Kuba? Till slut vann förnuftet. Chruschtjov beordrade sina fraktfartyg att vända om och lovade att montera ner de missiler som redan fanns på ön. I utbyte lovade USA att inte invadera Kuba och dra tillbaka sina kärnvapen från Turkiet, där de funnits på baser nära Sovjetunionen. Krisen var avvärjd. Kubakrisen hade tydligt visat att Castro och hans landsmän ännu var långt ifrån att uppnå drömmen om ett helt oberoende Kuba. Under de decennier som följde höll USA sitt löfte om att inte invadera, men man fortsatte den ekonomiska blockaden. När det kalla kriget tog slut 1990 i samband med Sovjetunionens fall försvann det land som så länge givit stöd till Castro. Kuba var nu oberoende, men med USA som mäktig fiende och utan hjälp utifrån. Under senare år har Kubas ekonomi stagnerat. Gång på gång har Castro tvingats vädja till sina landsmän om att klara sig utan något som man tidigare haft tillgång till. Bensin och mat är ransonerade. Till och med papper och pennor saknas ibland. För att skapa stöd för sina åtstramningsåtgärder har Castro ofta tagit till hotet om en amerikansk invasion. Kuba är idag en diktatur utan yttrandefrihet där oliktänkande fängslas och ekonomiskt befinner sig landet i kris. Men Kuba är också ett land där alla kan gå i skolan, alla har tillgång till sjukvård. Och fortfarande ser många här Castro som en hjälte och revolutionen som ett lysande ögonblick i Kubas historia. Om alla dessa människor fortsätter att dela Castros strävan att bevara den kommunistiska revolutionen så som den ser ut idag, kommer inte mycket att förändras. Frågan är vad som händer då Castro dör. Kommer en annan ledare med en annan ideologi att vara stark nog att ta över? Eller förblir Kuba som det är?